och välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på en fantastiskt enkel men supergod sås på aubergine, tomater, kapris, oliver och mandlar. Till det så blir det smörstekt torsk och sen ska vi riva över lite fetaost och citroner över här. Vi börjar direkt med aubergine tänkte jag. Vad som är väldigt gott med aubergine det är att rosta den i ugnen i stora bitar. Och då tycker jag man kan bara blanda upp det med mycket salt så den får ligga kanske en halvtimme med 40 minuter och bara rimma. Då tränger man ur vätskan och aubergine och man behöver inte lika mycket olivolja och den blir lite bättre konsistens. Men det ska vi inte göra idag utan jag kommer göra sås på det här så jag kommer steka det här riktigt, riktigt hårt med olivolja så den blir krämig och knaprig. Och sen kommer jag göra såsen så ska vi blanda ihop det här precis innan man äter. Viktigt när man skär upp aubergine är att man lägger ner i pannan direkt. Den ska inte stå för då blir den brun och lite tråkig. Utan skär direkt ner i pannan, otroligt mycket olivolja. Och se till att den får fin färg och så saltar vi sen. Då blir den supergod. Kan man nästan äta den som den är, som snacks. Nu har jag haft i här lite hackad rödlök, röd chili utan kärnor, väldigt viktigt, annars kan det bli lite för starkt. Jag har vitlök som är ett måste och sen då lite oregano. Nu har jag haft i lite krossade tomater och vitt vin. Har man inte vitt vin hemma eller gillar vitt vin så kan man ta lite citron eller vinäger istället. För det handlar ju om att få den här lilla syran till rätten. Aubergine nu har fått superfin färg, det har haft jättemycket olivolja i och den är krispig och samtidigt den krämig och det vill jag ha i det här fallet. Så att bara normalt med salt, den är, känns riktigt mottaglig och härlig för sälta just nu. Tomatsåsen är klar, den här ska vi inte salta för här ska vi med oliver som är salta och kapris. Och glöm inte bort, vi ska smula på lite fetaost sen. Så att ja, det är bara att blanda ihop allting egentligen så kanske vi avslutar med lite oregano efteråt och sen ska jag visa er hur man steker fisk. Då har vi superfina torskfiléer, eller till och med torskryck skulle man kunna säga. Och de här vill jag bara salta och peppra. Steka dem gyllenbruna och härliga i smör. Ja, cirka 3-4 minuter per sida. Men det viktigaste är nästan innetempen. Jag tycker 45 grader är väldigt lagom. Och jag gillar att det går från panna till tallrik, det vill säga panna till mun. Det är väldigt viktigt när det kommer till fisk. Superfin färg, det är väldigt viktigt innan man vänder. Nu blir det ungefär 2-2,5 minuter på varje sida. Jag steker också med vitlök. Nu är det ingen pepparrot och skira smör och räkor och dill utan nu är det lite mer medelhav. I med vitlök om det är hemma, det är supergott. Gärna också att man drar lite sked och får upp lite smör på firren. Ser ju så otroligt härligt ut. Ja, nu är snart fisken klar och då är det egentligen bara dags att lägga upp allting på tallrik. Och gå in med oreganen också i tomatsåsen självklart, det får inte missa. Supergott och superenkelt. Det här måste ni prova att laga. Receptet finns på köket.se och imorgon kommer Lisa Lemke hit och laga italiensk. Jag tror det blir gnocchi. Ja, så uttalas nog. Vi får se. Tack så mycket. Hej då!